Ja, huvudsyftet med VSV Future det är att VSV vill vara en del och driva utvecklingen i branschen och logistikbranschen för skogslogistiken. VSV Future är en plattform där vi kan placera de viktigaste och mest prioriterade projekten och göra dem synliga för både våra kunder, branschen och marknaden. De största utmaningarna, men kanske också den största möjligheten, är samordningen i logistiken. Genom att samordna både kunder och de flöden som finns, så finns det stor potential för att kunna både rent ekonomiskt men också miljömässigt göra stora vinster. Det roligaste att jobba med både projektet och att jobba i VSV är just medlemmarna och de som finns i organisationen. Det är otroligt drivna, kreativa och motiverade medarbetare.